15 sekunder. Då är det klart för start. Lopp 1, bolagsbolagets lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Utifrån 7 Global Newsletter. Däremellan finns 2 Toss and the Turn. 7 Global Newsletter tar han om befälet som andra då, nummer 2 Toss and Turn. Där som tredje nummer 6 Vikens Primadora. Galopp för 3 Tettlina. En bit ner som fjärde nummer 1 Änglasjöns Ängla. Där som femte 4 Star och Fighter. Följer som sjätte det gör 5 Ekos Lucky Liar samtidigt som 7 Global Newsletter kommer upp till 500 meters passeringen. Halvarvet på en 20,6. Diskvalificerad häst nummer 3, Jättelina, Jan Silvén. 7 Global Newsletter går ut på slutrundan. Har i sin rygg 2 Toss and Turn. Där som tredje 6 Vikens Primadora. Fram i andra nummer 5 Ekos Lucky Liar, 4 Star och Fighter. Invändigt så avslutar ett Änglasjöns Ängla. Men nu har ekipagen med drygt 700 meter till mål. Strax upp till 1000 meters passeringen där 7 Global Newsletter leder med 5 Ekos Lucky Liar på utsidan. Vi har travat kilometern på 21,4. Ekipagen med ett drygt halvvarv till mål. Längdens ledning för 7 Global Newsletter. Där utvändigt 5 Ekos Lucky Liar. 2 Toss and Turn i rygg på ledaren på dennes utsida. 4 Star och Fighter. Inga rörelser i fältet här med 300 meter till mål. Med 7 Global Newsletter främst. 5 Ekos Lucky Liar på utsidan. Ut ett spår då, nummer 4 Star och Fighter. Men det är några längders ledning här med dryga 100 meter till mål för 7 Global Newsletter. Fram som andra 4 Star och Fighter. 7 Global Newsletter upp utvändigt 4 Star och Fighter. Det ordnar till här med 7 Global Newsletter.